Och sen ska jag lägga den. Och jag ser en annan sak som jag ska skriva upp här. Jag tar vägningen först. Sådan. Den väger 12,1. Och så tittar jag på den här. Och kan du passa på om du vill. Jag ser här den inga i den lilla. Då blir det 0 då. Ja. Här är 0. Och så åter vi en månad, det är 03, datum 11 och tiden som åter går.